Hej, mitt namn är Dressler. Jag tillhör besättningen på segelbåten Freedom som ingår I årets shiptogaza movement. När ni ser den här videon har vi råkat ut för problem. Vi har blivit attackerade, kidnappade och fått våra båtar beslagtagna av israeliska armén på internationella vatten. Hjälp oss. Be vår regering att kräva omedelbar frigivning. Maila eller ring på utrikesminister Margot Wallström och få henne att agera omedelbart för vår säkerhet och frigivning. Vi behöver hjälp.